Susan! Hej och välkomna till den här videon som handlar om Sims Mobile. Jag tänkte säga Sims 4 Mobile, men det kan ju inte vara. Det är nog bara Sims Mobile. Och i den här videon så kommer jag bara skapa en sim. Och jag slumpade fram en kropp och sen glömde jag bort att ändra på kroppen. Men det gör ingenting för att den är okej. Alla kroppar är okej, okej. jag måste säga att om jag ska recensera det här verktyget så tycker jag att ja, men det är okej. Alltså det är inte så här jättefantastiskt som det är på Sims 4 på PC:n. Eller, och där tycker jag faktiskt inte heller att det är helt fantastiskt heller. Det finns förbättringsmöjligheter. Det finns potential som jag brukar säga. Men för att vara på mobilen så är det väldigt inte irriterande. Så skulle man kunna säga. Man kan dra här i ett reglage. Och sen så, och jag var helt så här, okej, men vilken axel är vilken axel? Det tycker jag så här var lite svårt att lista ut. Ja, men så då får man ändå en ganska bra kontroll över vad man håller på för någonting. För att om man skulle behöva dra i simmens ansikte, liksom på ögonen till exempel, så skulle det bli jättesvårt att göra det med mina klumsiga fingrar och träffa rätt liksom och sen dra någonstans. Alltså man skulle inte se vad man höll på med. Det är ju det sämsta med mobiler, att om man behöver dra i det man ska hålla på med så ser man ju inte vad man gör eftersom man har ett finger i vägen. Ja. Och men den här simmen i alla fall, jag var lite så här, jag ska inte göra mig själv, tänkte jag. Men jag har liksom, jag har en tendens att använda vissa drag. Till exempel ögonen, jag vill att de ska vara lite så här, ja, inte så kattögiga, för att jag har inte det. Och munnen, ja, liksom så här. Alltså jag försöker göra mig själv och så lyckas jag inte och så säger jag, det här är inte jag. Så att, alltså jag försöker bara halvhjärtat. Och det är okej, okay. Alltså då blir det simmar som, alltså de blir ju ganska lika varandra. De är ganska lika mig, om man säger. Och för mig så är det så här att då identifierar jag mig med dem. Ja, jag är inte grön till färgen då, men jag tänkte så här, ska jag göra en grön sim? Men sen bestämde jag mig för att göra en ljushyad person med blont hår, precis som jag är. Eller fast mitt hår var ju blondare förr då, men ja, i alla fall. Jo, så det blir så att jag identifierar mig mer med simmen och då kan jag mer gå in i spelet, om man säger så. Fast jag spelar faktiskt ganska ofta med spelgenererade simmar och då kan de se ut precis hur som helst. Så, för jag har sett att andra simmare har fått liksom kritik för att de gör mycket simmar som, ja, som ser likadana ut etiskt, om man säger. Att de har samma ras och sådär. Och ja, alltså jag är medveten om det här. Men det är bara det att, alltså, för mig så är det så här att jag kan inte de andra kulturerna lika bra som min egen, obviously. Så jag tänker så här att jag gör min kultur och sen de andra får göra sin. Fast det är ju bra, alltså det är väldigt nyttigt att gå in i andras kulturer och liksom sätta sig in i hur det är. Problemet med när man gör det i Sims, det är ju att man kan vandra iväg i sina egna fördomar och bara förstärka en massa fördomar som man har. Eftersom man tror att det är på det eller det sättet och så spelar man så och så ser man att det var ju det. Så att det kan ju bli lite problematiskt. Har ni tänkt på det här? Alltså det är ganska svåra frågor. Så jag tycker att det är bra att tänka på dem. Och här tänkte jag göra öronen, men man ser ju inte öronen. Och sen så var jag så här, var ändrar man håret? Och sen hittade jag det. Kolla, det är helt knasigt. Det är en jättestor knapp där. Jag hittade den till sist, det var, men jag letade efter den liksom, lite längre än vad man borde. Jag behövt leta efter någon som är så stor knapp. Och det där håret, visst är det fint?
Jag skulle kanske börja ha sådär i verkligheten. För det ser ju helt fixat ut. Och alltså, i verkligheten så går jag bara runt med ett hår som jag eventuellt har borstat. Man vet inte. Men i alla fall så tänkte jag att jag gör ögonen mindre. För att, alltså det är lätt hänt när man gör simmar att man gör ganska jättestora ögon. Och jag tror att jag ändå, fast jag tänkte på det, att jag ska göra små ögon, så lämnade de nog ganska stora ändå om man börjar jämföra med en riktig, verklig person. Och alltså det positiva med att ha stora ögon, det är ju att de blir mer uttrycksfulla, de små liven. Men det är inte verkligt. Okej, så nu är den här simmen färdig. Som sagt, jag glömde att tweaka kroppen alls. Och jag slumpade namnet Yesenia Khan. Det tyckte jag var ett häftigt namn. Så nu börjar spelet! Väldigt spännande det här. Och den här bilen, visst ser den ut som någonting från Sims 2? Åh, vad jag saknar saker. I alla fall, det blir inte så mycket gameplay i den här videon. Utan det sparar vi till nästa. Men här flyttar vi alltså in i någon litet hus. Som Yesenia har kanske köpt eller hyrt eller någonting. Men det var i alla fall annonserat som en fixer-upper. Så vi ses i nästa avsnitt och då blir det lite mera gameplay. Hej då!